Hej! Och hjärtligt välkomna ska ni vara till Handmade Issues 2017. Ja, nu såg jag ett par hakor som rasar i backen. Slöjd och hemslöjd, det är ju någonting som många av er och oss här inne har någon slags relation till. Men idag så har ni och vi tillsammans möjligheten att dyka lite djupare i ämnet. Så jag vill hälsa er hjärtligt välkomna än en gång. Nu är vi på Kulturhuset Stadsteatern, ett hus som är fullt av kreativa människor på olika sätt. Och jag som vanligtvis bor här på plan 5 i en liten loge utan fönster. Jag är väldigt glad över att få vara på utflykt nu och bevista och ta del av och gräva mig ner i hemslöjdens olika vrång och små utrymmen. För det är nämligen så här att idag mellan 13 och 17 så kommer ni att få vara med om en liten resa kan man säga. En resa med gäster och föreläsare, inspiration och förhoppningsvis en massa nya tankar kring just det här ämnet. Hemslöjd, slöjd överhuvudtaget, det handgjorda skapandet. Det står ju på affischerna att det här är ett kreativt forum för handgjort skapande. Och ja, jag vill inte vara sämre själv då, så att jag har ju lite papper på huvudet. Jag har försökt med olika medel att samla in olika tygbitar och sedan så har jag låtit den fantastiske Thomas Wodski skapa mönstren för detta. Så jag tycker vi ger honom en stor applåd. Var sitter du någonstans? Han är här någonstans. Vi har en fullmatad dag som sagt. Vi har stipendieutdelning och det är så lyxigt när man gör såna här saker för att det är ju inte alltid man får börja med att prisa och rosa personer som har betytt mycket för värvet. Men i det här fallet och idag så ska vi faktiskt börja med att applådera vissa personer som har utmärkt sig på olika sätt under året som har gått. Är ni sugna på att dra igång? Ja, vad härligt. Och egentligen skulle jag vilja ha en lampa på er, för ni är så fina. Och man ser hur, kan man tända upp bara lite grann? Ja, men tack så jättemycket. Titta, så symmetriska ni är allihop. Och, men det är härligt. Alltså det är ju pysselhörna hos många, det ser jag. Och det är roligt. Jättehärligt att se att ni är här. Då kan vi släcka ner igen. Så vi lämnar ljuset till de som nu ska äntra scenen. För nu är det nämligen dags för 2017 års stipendiater att ta del av hyllningar från er. Och innan alla kommer upp på scenen så vill jag att vill jag faktiskt också bara nämna att ja, ni ser ju att det är ju många olika tygstycken här på scenen. Och vi kommer att steg för steg röra oss igenom en värld tillsammans till klockan 17. För er som är lite ordningsamt lagda så vill jag också berätta att det kommer att finnas en paus. Ni kommer att kunna springa ut och ta en kopp kaffe eller någonting annat gott att dricka. Och är det så att någon känner att jag måste ut med en gång, så gå helt enkelt bara ner för trapporna. De är belysta allihopa och så kommer ni ut väldigt snabbt. Går ni ut åt det hållet där i hörnet, då hamnar ni i min sminklåge och den är inte speciellt städad just nu. Nu är det dags för stipendiaterna och då tänker jag att vi behöver en liten assistans här på scenen. Innan så ska jag avtäcka det första bordet. Och välkommen upp, Carina. Kerstin, förlåt. Kerstin är det naturligtvis. De flesta känner till Kerstin ändå, så jag tycker vi ger henne en stor applåd. Du är redo nu för utdelningen? Absolut, absolut. Härligt, för nu ska vi gemensamt täcka av det här bordet också med blommorna som stipendiaterna ska få ta emot. Pappersblommor som Carina Olsson, hemslöjdskonsulenten i Värmland, har gjort. Visst är de vackra? Ja, de förtjänar också en applåd. Och då är det så här att det är många olika fina stipendier som kommer att delas ut här idag.
Och vi kommer då räkna upp dem en efter en. Carina kommer naturligtvis att... Kerstin! Nej, men alltså nu får jag ge mig. Ska jag gå ut och så börjar vi om igen? Alltihop. Ja, vi gör det. Okej, nej. Kerstin kommer naturligtvis att vara behjälpt här på scen. Och jag ska även sätta igång PowerPointen. Så vi börjar med det första stipendiet som ska delas ut. Och det är resestipendiet som delas ut ifrån hemslöjden och ifrån hemslöjdsresor. Och det ska vi först få upp på skärmen. Ja. Program. Och stipendier. Hemslöjdsresors resestipendium 2017 går till textilkonstnären Mia Olsson. En varm applåd och hjärtligt välkommen upp på scenen. Och du får gärna stanna kvar på scenen om du vill. Nästa stipendium, det är Bo Hammarskjölds fond 2017. Och det är 15 000 kronor och det går till Johan Lindberg. En varm applåd. Och Johan får stipendiet för att studera dekorer på samiskt hantverk och analysera dekorens betydelse i olika kulturer. Stort och varmt grattis. Ja, och varje stipendiat har en bild. Och den var fantastiskt vacker. Vi ger oss vidare. Och nästa stipendium, det är också Bo Hammarskjölds fond. Och det går till textilkonstnären Miriam Parkman. En varm applåd. Och Miriam, hon får stipendiet för att fortsätta utveckla sitt speciella förhållningssätt till bildväv och ryatekniken. Och hon får också möjlighet att arbeta med sin debututställning om skam, lust och väv. Mm. Ja, det är också värt en applåd. Nästa stipendium, det går till studerande Alexandra Andersson. 10 000 kronor. Välkommen upp hade jag kunnat säga, men tyvärr så är inte Alexandra med oss idag. Så vi får ge henne en varm applåd ändå. Hon får det här stipendiet för sitt arbete med skulpturala vävar. Och det är ett experimenterande där hon i vävstolen bygger organiska skulpturer som reser sig från vävens platta yta. Mm. Nästa stipendium som delas ut, det går till Vega Mette Siltberg, 10 000 kronor. Välkommen upp. Och Vega får stipendiet för att undersöka ullens förutsättningar från ax till limpa. Hon vill hitta ett hållbart sätt att utveckla och ta tillvara de resurser som ullen ger. Mm. Och så har vi det sista stipendiet från Bo Hammarskjölds fond och det är på 5 000 kronor. Det går till Theodor Ander. Välkommen upp. Theodor får stipendiet som en uppmuntran att fortsätta med sitt sökande inom konsten och det hållbara. Att hitta sin egen arbetsmetod och en egen definition av konsthandverket. Fantastiskt, grattis. Och då går vi vidare till nästa stipendie. Och det är från Ingeborg Strömbergs fond. Och där går stipendiet på 10 000 kronor till Frida Nyström från Linköping. Och Frida, hon får stipendiet för att få möjlighet att utveckla sitt vävkunnande ytterligare. Frida har en fin känsla för olika vävbindningar och materialkombinationer och hittar spännande lösningar i detta.
Och Frida förtjänar en stor och varm applåd för detta. Och kommer att ta emot sitt stipendium snart. Nästa stipendium, det är från Carl Lamberts fond. Och det går i år till landskapsarkitekten Lena Palenius. En varm applåd. 15 000 kronor. Och Lena tilldelas stipendiet för sin stora känslighet i hantverket och i sina broderier där stygnen blir ett fantastiskt uttryckssätt. En resa till Island kan ge ytterligare inspiration till ännu friare broderier. Varmt grattis, verkligen. Och sedan har vi Märta Gans fond och det går i år till textilkonstnären Katarina Evans. Det är 20 000 kronor. Ja, och Katarina, hon tilldelas stipendiet som en uppmuntran att utmana form och gestaltning i samklang med sitt tyllbroderi. Och genom att utveckla broderier i tyll, skapa textil som bygger rumslighet, släpper igenom ljus och skapar skuggspel. Grattis! Mm. Och tack så mycket så här långt. Tack, tack. Vi ger en samlad varm applåd till stipendiaterna. Önskar er fortsatt lycka till med ert värv och ja. Det är bara ren kärlek som strålar till er. Tack så mycket och grattis än en gång.